Hej och välkomna till den här genomgången av Javascript. Jag tänkte att vi skulle gå igenom alla olika beståndsdelar i programspråket Javascript och hitta och ta reda på hur man gör för att lösa olika typer av programmeringsuppgifter som man kan tänkas ställa inför vad det gäller Javascript. Vi kommer att gå igenom väldigt mycket praktiska övningar och jag kommer att visa väldigt många exempel på hur man kan lösa olika uppgifter med hjälp av JavaScript. Javascript är en av tre saker som alla webbutvecklare behöver kunna den första saken man behöver lära sig som webbutvecklare är HTML. HTML är ju det vi använder oss av för att styra informationen. Att lagra informationen som ska presenteras på en sida. Det är det vi använder HTML till. Vidare så kommer vi fram till hörnsten nummer två för webbutvecklaren som är CSS. Vi använder Cascading style Sheets för att på det sättet kunna kontrollera hur vi vill att webbsidan ska se ut. Med hjälp av Stylesheets så kan vi då ändra presentationen av den information som vi vill ha ut på vår webbsida. Tredje Grundstenen som alla webbutvecklare behöver kunna är då Javascript. Och med hjälp av Javascript så kan man då bestämma hur webbläsaren ska uppträda. Det vill säga med hjälp av Javascript kan vi då kontrollera webbläsaren. Den här triaden av HTML, CSS och Javascript kommer att göra dig till en mycket god webbutvecklare. Javascript, ja. Javascript är en ganska gammal uppfinning. Den såg dagens ljus i början på 90-talet. Och har sedan dess blivit bättre och bättre och innehåller fler och fler komponenter. Namnet Javascript är i mitt tycke illa valt. Javascript och Java är två helt skilda språk som inte har något alls med varandra att göra mer än att man använder båda språken på en dator så att säga. Utöver det så finns det inte många likheter mellan Java och Javascript. Många eh, Tänker sig Javascript som någon form av lite version av Java eller liknande? Det är inte alls sant. Java är ett fullständigt annat programspråk. Java är ett programspråk som man kan använda för att programmera datorer, kylskåp, bilar, mobiltelefoner, handdatorer och så vidare. Javascript å andra sidan är ett programspråk som man enbart använder för att kontrollera hur en webbläsare ska uppträda. Java-program å ena sidan behöver kompileras, det vill säga de behöver översättas till en form av maskinkod för att de kan användas medan Javascript inte alls behöver kompileras. Javascript är ett språk där varje rad tas hänsyn till och varje rad kommer att exekveras efter varandra så att säga. I kompilerande språk som till exempel Java eller C så måste man då konvertera den här textfilen som man har skrivit till ett binärt format så att säga. Det är inte fallet med JavaScript. JavaScript exekveras radvis, rad för rad. Javascript är ett fantastiskt språk för webben. Det finns vissa nackdelar med JavaScript. Det som jag upplever som den största nackdelen med JavaScript skulle vara att någon vidare utvecklingsmiljö som ger dig hjälp finns inte att tillgå. Ett av de bästa tipsen jag har att ge på den fronten är att utveckla antingen under Firefox. Om du använder Firefox så bör du ha en plugin installerad som heter Firebug. Om du går under tillägg så bör du hitta tillägget FIREBUG. FIREBUG eller tillägg till Firefox som hjälper dig att utveckla JavaScript-kod och FIREBUG hjälper också till att berätta var någonstans i koden exekveringen gick fel och så vidare. Alternativet till att använda Firefox-Firebug-kombon är att använda Google Chrome. Google Chrome har inbyggt från början en väldigt bra hjälp för dig som javascript programmerare Så ladda upp med Google Chrome eller Firefox med Firebug Extension så är vi nog nästan redo att sätta igång den här kursen. Personligen tycker jag att JavaScript är väldigt kul att lära sig och jag hoppas att ni efter den här genomgången finner att det också var kul även för er. Så lycka till med allt JavaScriptande som ni har framför er.